väl medveten om att det är många i det här landet och egentligen över hela Europa som inte är särskilt intresserade av det här valet. Det är inget val som väcker något större intresse vare sig bland väljare eller bland medier. Tyvärr måste man säga. Jag är oerhört kritisk till Europeiska unionen och den utveckling som vi ser. Jag är motståndare till EU i grunden. Vårt parti är motståndare till EU i grunden. Men valet till Europaparlamentet är ändå viktigt. Kanske